Ja, tack så hemskt mycket. Och vi ska byta sjukdom här. Så att det är Parkinsons sjukdom som är den näst vanligaste neurodegenerativa sjukdomen. Vi har storleksordningen 25 000 i Sverige och ungefär 2500 nya fall per år. Det orsakas av brist på signalämnet dopamin. Och det är i ett system som kallas basala ganglierna som fungerar som en servomotor. Så att när man har brist på dopamin så är det precis som en servomotor i en bil som går långsamt och trögt om man får ta i, och ibland så skakar man till. Det är också namn på en sjukdomsprocess. Vi känner till just nu åtminstone 12 former av Parkinsons sjukdom, så att det är, men gemensamt är att det är dopaminbrist i det här. Det är en långsam progressiv sjukdom. Man lever lika länge. Man dör med, inte av, Parkinsons sjukdom i princip. Och det orsakas, som vi tror, av en ansamling av ett ämne som heter alfasynuklein, som är armeringsjärnet i nervcellerna, den här nervändens synapsen. Så är det äggvita ämnet som är en armeringsjärn som rostar, klumpar ihop sig till en inklusionskropp som stör cellen som långsamt dör. Behandlingen är att försöka ersätta dopamin, och man kan mäta upp dopamin med kameratekniker, och det är just dopaminbristen som förklarar mycket av symptomen, åtminstone i en början. Det blir ett fel i kretsloppen och nervimpulserna. Och behandlingarna som vi har just nu, det är att ersätta dopamin med läkemedel. Och man kan också tjuvkoppla det elektriska felet i kretsloppen med djupelektrodstimulering som egentligen blockerar felsignalerna. Det börjar knacka på dörren med att försöka bromsa sjukdomen på olika sätt. Lösa upp det här alfasynuklinet. Så vi har sjukdomsmodifierade behandlingar som studeras väldigt mycket just nu. Men vi har ingen sådan etablerad. Men tanken är att man ska kunna bromsa sjukdomsutvecklingen. Och nuvarande behandlingar, så att säga, skulle kunna fungera bättre och längre. Men det som vi har intresserat oss för under många år i Lund, det är att då försöka reparera, ersätta cellerna som bildar dopamin genom en just återskapande restorativ behandling. Och bara för att göra det helt klart, det är långt ifrån alla Parkinson-patienter som egentligen är måltavlan för det här eller målgruppen. Det är framförallt de som drabbas tidigt. Vår yngsta patient som vi har i Lund alldeles just nu fick Parkinsons sjukdom vid 27 års ålder. Och det är inte alldeles ovanligt under 30. Sen blir det väldigt mycket vanligare ju äldre man blir. Målgruppen som vi siktar på är ungefär 10% av de som har Parkinson. I Europas storleksordning 6 000 fall. Och vi räknar med, om det här fungerar, kanske 200 kan vara aktuella per år. Och det har vi full kapacitet att behandla om det skulle bli verklighet. Man har som sagt en normal livslängd med Parkinson även om man drabbas tidigt. Men de tillgängliga behandlingarna håller inte. Det här är då observationer av egentligen hur man upptäckte att man skulle kunna försöka reparera hjärnan i en färgningsteknik som man kunde följa dopamin, hur det såg ut i nervceller. När man då på olika sätt inducerade skador så kunde man se att det fanns en plasticitet, en läkningsförmåga. Man började utnyttja det här rent systematiskt i studier. Och Anders Björklund i Lund har så här startat väldigt mycket av det här. Och det går att få omogna nervceller att överleva utanför cirkulationen. Och man kan då ta rester efter aborter eller fostervävnad, och den här
mittenbilden är området där 1 miljon dopaminceller finns. Om man gör en cellsuspension så transplanterar man den till hjärnan. Och allt det här mörka färgade är nervceller som är transplanterade. Och nervändarna växer ut, bildar nya nervkontakter. Och då får man så att säga, en effekt att de integrerar sig i nätverket. Så de växer ut, återbildar synapser och man kan få en väldigt god effekt. Och där kan man visa i olika djurmodeller. Här är en apmodell. Det finns ett speciellt gift som heter MPTP som slår ut dopamin. Och en normal apa har mycket dopamin i rött och gult överst. Efter MPTP-toxinet så blir det väldigt lite i grönt. Och sen har vi då transplanterat omogna celler som kan ersätta oerhört mycket av dopaminet. Och beteendet återkommer, det spontana beteendet. Och det här har vi då försökt tillämpa på patienter. Det här är ett långsamt, mödosamt teknikutveckling. Så under alla de här åren har vi transplanterat i Lund 21 patienter då med en stereotaktisk teknik just med embryonala celler från rester efter aborter, dopaminrika. De här är väldigt känsliga. Det är som att transplantera sopbubblor så man förlorar en hel del i processen. Men och det är en så att säga, kirurgisk metod. Den bilden här är själva transplantatet. 160 mikroliter som mest. Ungefär 4-5 miljoner dopaminnervceller som då deponeras djupt in i hjärnan. Och vi siktar på just målområdena här, de små svarta målpunkterna där vi implanterar cellerna som sen då växer ut. Det här kan i de bästa fall ge väldigt god överlevnad. Man kan med kameratekniker visa att det blir helt normal dopaminhalt. Och vi har patienter med just embryonala fosterceller som har kunnat sluta sin antiparkinsonmedicinering under flera år. Och slutat variera i sin funktion. Så det är möjligt att normalisera dopaminproduktionen. Det är möjligt att betydligt förbättra symptomen. Och det är möjligt att upphöra med tillförseln av dopamin i form av mediciner. Men i de här fallen har det bara varit ungefär 1/3 där vi har nått fram till detta. Och det, ett av de stora problemen är just vävnadstillgången. Vi har gjort en kontrollerad studie tillsammans med samarbetspartners i Cambridge. Och målet var att transplantera 20 patienter. Vi planerade 128 operationer för att kunna göra detta. Och 107 fick ställas in på grund av, i de allra flesta fall, otillräcklig vävnad. Eller att kvaliteten på vävnaden inte var tillräcklig. Så slutsatsen av studien, som fortfarande inte är riktigt klar, är att vi behöver ha en annan källa för de här dopamincellerna. Och då, 2003, kom rapporter om att det fanns stamceller som kunde så att säga, utnyttjas för dopaminceller. Så jag höll ett föredrag som heter Shopping for Right Cell to Transplant vid ett av de här centra, Roslin Cells, som konstruerade Dolly. Men har också haft ett just stort stamcellsprojekt. Och de har en embryonal stamcellslinje, RC17, som är utgångspunkten för de stamceller och dopaminceller som vi använder oss av. Den här kommer från en enda donation av IVF 2011 och kan i princip användas till vilken sjukdom som helst. Om man kan styra hur cellen utvecklas eller. Och stamceller är en fantastisk skapelse. Det finns väldigt många olika.
men den som har störst potential, som kan bli precis vilken cell som helst i kroppen, är just de embryonala. Sen finns det stamceller i olika vävnader, bland annat hjärnan, som upptäcktes här i Göteborg, också tidigt 20-tal. Det är trixet och det svåra är att styra de här cellerna så att de blir rätt. Det finns ungefär 100 olika nervceller minst, och det finns 10 olika typer av dopaminceller minst. Och hur de styrs och exakt hur man gör, det är så att säga nyckeln till att komma vidare. De olika stamcellerna har olika potential, och den som har bäst kapacitet är just humana embryonala celler, och det var också det som började användas här. Det här är receptet hur man får fram exakt rätt dopamincell, A9, A10-typen. Man har en stamcell, sätter till 4 stycken tillväxtfaktorer, och det är exakt koncentration och en viss tid, 9 dagar. Sen ska man byta dem mot 4 andra eller 3 faktorer och byta ämne och i ytterligare 5 dagar. Inte 6 dagar, inte 4,5. Det ska vara exakt, för då blir det inte, om man inte gör det exakt, så blir det andra typer av celler, serotonin, andra typer av dopamin. Och de som har gjort det här är Malin Parma och Anita Kirkeby, och har verkligen studerat hur det här går till embryonalt. Och det här är en fantastisk programmering, och det går alltså att mycket exakt upprepa i oändlighet att få fram precis rätt subtyp. Och det är också viktigt att säga att det inte är stamceller som transplanteras, utan det är stamceller som programmeras om till att bli utmogna dopaminceller av just rätt typ. Och det här har vi då tagit vidare till att planera för en klinisk studie som vi kallar STEM-PD. Och det är ett väldigt stort arbete att producera upp detta till en läkemedelsprodukt. Och det här är alltså inte ett läkemedelsföretag, utan det är akademiskt initierad studie som ligger bakom allt det här. Man ska då så att säga visa att det här är fritt från alla typer av infektionsagens. Man ska programmera dem och sen fryser vi ner dem, och det ska också då vara säkert. Och när vi då tar upp cellerna och tinar upp dem, så ska det vara precis rätt cell och tillräckligt många som överlever. Och det har då gjorts säkerhetsstudier med så kallad GLP-standard. Och alla som har jobbat i ett laboratorium så är detta extremt kontrollerat. Varje liten detalj ska dokumenteras och kontrolleras. Och när det här är klart så har vi då försökt designa en klinisk studie. För att det ska gå igenom så är det många som granskar detta. Dels så ska det genom ett protokoll, men och alla planer som ska göras ska då godkännas i olika led. Inte minst etikprövningsnämnden, Läkemedelsverket, och det finns en speciell enhet för detta som har ATPMP. Och de har också inspekterat oss som klinisk sajt, plus en rad andra instanser. Och det ska kontrakt och verifieras varje liten del. Bland annat har vi haft ett väldigt stort bekymmer med en saltbuffert som fick göras om många gånger innan den passerade. Det här har varit en utmaning för ett forskningslabb. Många har jobbat heltid och väldigt mycket för att producera underlaget för att kunna komma vidare. Parallellt med detta har vi också diskuterat etik kring detta, om att använda embryonala celler, embryonala stamcellsprodukter. Här är en studie om allmänheten. Vi frågade ungefär 500 över nätet om så att säga, en allmän inställning. Och där kan man säga 70% var helt klart för,
och en väldigt liten andel väldigt starkt emot, ungefär 2%. Vi har haft djupintervjuer med patienter och även där så har vi kommit fram väldigt bra aspekter och diskussioner kring hur man ska se på det här. Och där är bland annat kommersialiseringen av stamcellsprodukter som är en viktig aspekt. Och förtroendet till den så att säga, kliniska enheten. Och till slut så har vi gjort en studie där man har så att säga, tvingats ta ställning till olika konkreta alternativ då bland patienter med Parkinson. Och där har vi ställt just jämförelse, är det bättre med så kallade IPS-celler som kommer från kroppen själv eller då stamceller från humana embryon. Och där är det helt enkelt så att det finns större säkerhet och bättre kontroller med de humana embryonala stamcellerna. Och när man inser detta så har då patienterna själva valt att det är ett bra alternativ. Vi har samarbetat med tre andra centra, de som uppfann de programmerbara cellerna i Kyoto, en grupp i New York och sen då vi i Cambridge och Lund. Och det här startade 2014 och de olika programmen har startat efterhand här. Och det pågår studier världen över just med stamceller. Och vi har då kunnat komma i mål och starta den kliniska studien STEM-PD, som vi kallar det, där vi ska transplantera just dopaminnervceller som är producerade från stamceller till patienter med Parkinsons sjukdom. Och det här är vi som gör jobbet. Till höger vår neurokirurg och Jenny Lander som behandlar eller tar hand om cellerna. Och jag som är ytterst medicinskt ansvarig och Gesine Paul Wisse som är så att säga, studieansvarig. Och det här har då kommit igång. Vi är halvvägs, 4 patienter är transplanterade och vi kommer följa de här ytterligare. Och våra engelska partners väntar vi fortfarande besked. Det är värre byråkrati i Brexit-systemet än i Sverige, även om det är tungt nog. Men vi hoppas att det snart kommer till stånd att vi kan ta emot engelska patienter och transplantera dem. Och här är väldigt många, men vi är 15-16 stycken som jobbar med det här på olika sätt. Vi har väldigt många olika samarbetspartners och nestorerna här, Anders Björklund och Olle Lindvall, som står bakom lite som en vakande öga bakom axeln på oss. Så vi hoppas att det här ska vara en väg framåt att verkligen kunna reparera hjärnan så småningom. Tack så mycket. Jag upptäckte att jag hade hakan i golvet när jag skulle gå upp här. Det här är ju, när du beskriver det här så låter det väldigt enkelt, men jag förstår att det är ganska komplicerat. Det är verkligen att hantera soppbubblor, för det är känsliga celler. Och de måste komma precis på rätt ställe. Och, det är väldigt mycket finlir. Hur lång tid har det tagit att forska fram det här? Ja, de första försöken, alltså, när man gjorde det här första gången på råtta, 1979. 79? 79, ja. Och nu, för det verkar som att ha tagit ordentlig fart nu, om ni har kunnat... Ja, samtidigt så... jag var med om den första riktiga revolutionen. Så när vi... 1990 så visade vi att det här gick och fungerade. Och vi tog ju också hit patienter med MPTP-toxinet. Och när jag presenterade det första gången så hörde man... Wow, it works. Otroligt va? Vilken grej att få vara med om. Det här har varit en resa utan all like. Mm. Kan du, ja, det är ju naturligtvis nästan omöjligt att ställa frågor på detta. Men jag undrar, de här embryonala, vad säger man? Celler från embryon. Ja. Varför måste det vara det? Varför kan man inte ta från levande människor? Eller? Det kan man, men de har de embryonala stamcellerna just från den här har väldigt goda egenskaper. Så de delar sig snabbt, de är väldigt robusta. De är helt genomgångna. Det finns inga onkogener, alltså cancerframkallande gener. Det finns inga virus som kan sprida sig eller någonting sådant. Så de här är verkligen kvalitetskontrollerade. Men jag menar, gäller inte det all stamforskning? Nej. Varför inte det?
därför om man tar det från så att säga, huden eller vita blodkroppar. Har du en genetisk form av Parkinson så får du så att säga, tillbaka de cellerna. Okay. Så att det beror lite på. Och även de som uppfann de här programmerbara cellerna i Kyoto, de använde ju inte en patientspecifik cell, utan de har valt ut en som passar 75% av japansk befolkning. Det är skillnad. Sen märker man ju, eller hör ju här, att det är forskning som är så världsomspännande. Så ser det inte alltid ut med forskning. Nej, det här är ett väldigt viktigt och givande samarbete. Samtidigt så är vi ju konkurrenter. Ja, jag menar det. Hur ser den balansgången ut? Vi har enats om hur så att säga, gemensamma faktorer som vi ska titta på patienterna. Och vi har haft liksom, runda bordskonferenser. Inga flaggor, men vi har suttit ner och diskuterat. Så här ska vi titta på patienterna. Men det skulle man vilja se inom annan forskning också. Ja, och det finns. Jo, det gör man ju, men jag tycker det har varit ett väldigt fint exempel. Ja. Hur är det då? Vad sa du nu? Hur många är transplanterade i nuläget? Med stamcellsprodukten så är det 4. Och hur mår de idag? Vi är inte blindade, men vi följer dem så att säga. Så att vi kommenterar inte någonting om. Nej, förstås. Men man kan säga att vi har inte haft några bakslag. Otroligt alltså. Mm. Helt fantastiskt. Mm. Det var någon fråga jag hade. Vad var det jag skulle fråga dig om? En sista grej. Det är så mycket frågor som växer igen förstås. Det låter ändå som att Parkinson-patienterna, att det finns mycket hopp nu alltså. Det var det jag tänkte. Ja, det låter så på dig. Det här är en sak, men sjukdomsmodifierade behandlingar är på gång. Det här är ett diabetesläkemedel som står och knackar på dörren. Mm. Det kommer komma resultat från Stockholm och London inom max ett halvår. Och då är det fas 2, så det här kommer komma väldigt långt och det är godkända läkemedel, så det skulle kunna tillämpas väldigt snabbt. Helt otroligt. Så spännande. Tack så hemskt mycket för detta. Tack. Håkan.